Men den särskilda utredningen visade ju att själva anställningen av henne var inte felaktig. Ja, jo, det är enligt utredarens uppfattning, men jag vill säga så här, för att spara tid, jag delar inte den uppfattningen, och det är det nog ganska få som gör. Rikspolischefen då, som är högst ansvarig för verksamheten sedan 2018, han kallar till sig en extern utredare, en gammal domare som då ska titta på det här. Och det är ju olyckligt redan där, för att han ingår ju naturligt som myndighetschef som en del i den här utredningen. Han är ju den formellt sett högsta ansvarige. Mats Löfving förnekar ju ända till slutet då att han skulle ha haft något förhållande med Linda Staaf, medan hon själv till utredaren har uppgett att de hade ett sånt förhållande. Mats Löfving går bort direkt efter att man har fått den här utredningen. Ja, går bort. Ja, jo, så kan man ju också uttrycka. Men visst, det får väl dödsfallsutredningen tala om vad som egentligen hände då. Den kommer väl ganska snart för. Men det är mycket olyckligt att en person som är involverad i ett skeende där tillsammans med två andra och alla har motsatta intressen, att den personen väljer utredare. Va? Det går inte till så. Va? Vad säger det om polisledningen? Ja, det vittnar inte om någon större kompetens, vare sig juridiskt eller... Det pågår redan en brottsutredning mot Löfving. Va? Mm. Men där har ju åklagaren inte... Han har inte fattat besluten. Den pågår fortfarande. Vi vet ju inte. Han har varken sagt bu eller bä. Han har tidigare friat Löfving för sådana här misstankar. Och kommer han kanske att göra igen? Det vet vi inte. Va? Men om jag tolkar dig rätt så är du ganska kritisk till hur man har skött det här överhuvudtaget. Jag är inte ganska kritisk, jag är faktiskt upprörd. Man redovisar det på en presskonferens utan rättslig grund. Det är djupt kränkande för den det handlar om. Och innehållsligt, sättet som man gör det på, det är ju så nära en offentlig avrättning som du kan ta det, va? Mm. Det kan inte bli värre än så. Och jag kan inte erinra mig att något liknande har hänt i svensk statsförvaltning under hela min tid. Och jag har ju ändå jobbat där mer än 50 år i alla fall. Mats Löfvings bror Jan Löfving är på väg in hit till studion för att medverka senare i kvällens Efter fem. Vad skulle du vilja säga till honom? Ja, att om de behöver hjälp för att stämma staten så ska jag gärna se till att de får de medel som krävs. Det verkar som om den högsta polisledningen helt har förlorat fotfästet i någon mening. Att finns det ingen där uppe som kunde ha sagt åt dem stopp och belägg? Så här får man faktiskt inte göra, va? Om man ska sparka en polis, för det är ju vad den här utredaren föreslår, han ska få sparken Löfving. Mm. Så det händer i de situationer när man sparkar poliser. Då är de dömda för grova brott. De ska i princip in i fängelse och så ska de förlora sin tjänst som polis. Mm. Man ska inte göra det innan man har minsta juridiskt underlag för att vidta en sån åtgärd. Det kan man inte. Det vittnar inte om någon större kompetens.